Nu ska jag visa hur man jobbar med skedkrokar eller skedknivar. Om man ska göra sig en sked så kan man till exempel använda lind. Om man inte är så van. Det är väldigt mjukt. Det är bra att tälja i. Skedkrokar finns lite olika. På den här till exempel, nu är jag högerhänt. Så det är lättast att jobba med högerhänt. Då finns det två stycken som det står höger på i min slutsal här. Skedkrokar, det är de här böjda. Och då kan jag till exempel använda dem. En smart grej att göra först, det är att skissa hur ens sked ska bli. Jag skissar lite här. Där vill jag ha själva skåldelen liksom, ur grötningen. Och så ska jag ha ett skaft här på något vis. Så, ungefär. Och så börjar jag med urgrötningen. Och då kommer jag visa två tekniker här. Först om man är högerhänt och använder en högerkniv. Då kan vi göra så här. Att då håller man tummen här under ämnet. För håller man tummen här uppe nu. Nu ska jag nämligen dra skedkniven mot mig här. Och slintar jag, då finns det risk att jag skär mig. Så flytta ner tummen lite där så att det inte går att skära sig. Och sen drar jag så här. Gröper ur genom att klämma ihop handen. Det är mest den här tummuskeln som jobbar. Den jobbar så här. Och gröper ur. Och det funkar ganska bra. Och det är jobbigt när man är ovan. Och så gör jag tvärs över fibrerna. Men det blir väldigt bra när man blir duktig på det. Så jag tycker du ska öva det. Och det fanns ju två högerknivar. En med lite större skaft om du tycker det är bekvämare. Och en med lite mindre skaft. Men det är samma blad i princip. Jaha, det var om man är högerhänt. Och det här får man öva då på. Kom ihåg det här med tummen. Aj! Så. Ska inte spruta blod helst. Och så gröt man ur lite. Och så försöker man få lite jämnt och fint. Då blir det bäst. Jaha, men om jag tycker det är lite läskigt att göra emot mig det. Jag tycker inte, jag får inte in tekniken där. Då tar du en vänsterkniv istället. Och vad är skillnaden på höger och vänster? Jo. På högerkniven. Så sitter äggen här. Och här är det inte vasst alls, här är liksom knivryggen. Så det är som en böjd täljkniv bara. Och på vänsterkniven sitter äggen här, där är det vasst. Och här är ryggen, så det är inte vasst alls. Nu är jag högerhänt fast jag tar vänsterkniven istället. Och då kan jag ta det där tumgreppet som jag visade på en av täljfilmerna. Täljknivsfilmerna. Och så kan jag tälja så här istället. Använda tummarna och putta ifrån mig. Det kanske en del tycker är lite lättare. Och som vanligt måste du hela tiden hålla koll på våra fingrarna. Men pröva de här. Man kan också spänna fast och använda bildhuggarjärn. Som om man ska göra en större skål. Och då får du titta på den filmen om du vill veta hur man gör det. Lycka till!